för tomte här då? Vi kör Evert Boogie här på söndag förmiddagen. Varför gör vi det? Vi är ute på roadtrip. Vi ska hämta ett nytt vrak till Anton. Räcker det inte med vrak här? Nej, det kan aldrig vara för få vrak, helt ärligt. Han tyckte den här var extremt trevlig. Den är cozy. Draggarbil! Ja, det är många högtalare bak också. Ja, jag fick dra ner ljudet, det första gjorde när han kom in i bilen. Det är dags för en ny logga på dig också. Men det var inte stund, va? Mycket fin. Nu ska vi ha lite mer LED här bak, tycker jag, ja, innanför så allting lyser. Jag har en sån här lång slinga efter. Ah, tjusigt. Nej, den är trevlig. Det är många kilo kedja där också. Väldigt vackert. Nej, jag har liksom inte hunnit pimpa den. Jag har mer försökt rädda den. Hej! Skäller du på din hund? Woof. Ja, woof, woof. Ja, han går ju bara, han väger ju mer än vad jag gör nu. Ja, hur känns det att vara så liten när man jämför med din hund? Lite idiotiskt sådär, ja. Men det är väl inte det enda idiotiskt. Så, ni undrar ju vad det var för bil då? Det vart en Björk. Nej, det vart en Opel. En riktig Ragger Opel. Jag får såna flashbacks tillbaka till min tid med Opel. Den går faktiskt väldigt, väldigt bra. Vänta lite. Under den här enorma runda stekpannan här så sitter faktiskt en förgasare, en Weber. Så den går väldigt bra. Den tickar ingenting. Och ja, det finns mycket coolt att göra med den här bilen. Mycket coolt redan gjort på den också. Om ni ser fronten, den ser ju inte riktigt ut som Opel, va? Om man kollar, det påminner ju lite om Björkens front. Inget konstigt alls. Den är från en Mazda. Så den här bilen är äkta bastard redan från början. Man ser till och med att här har de kapat. För att få till det liksom. Men det var väldigt snyggt gjort. Det går nog att göra ännu ballare också. Ja, nej. Den är cool. Det är de smalaste däcken jag sett på en bil på länge. Och nu ska vi alltså åka ungefär 10 mil hem med den här stackan. Och se om vi kopplar in kedjan och drar den här bilen efter ett tag. Ni ser ju här, det är sån spartansk inredning med en torrboll. Vad fan är det, en varräknare i den? Nej, det är en klocka. Har du sett hur stor klockan är på bilen? Nej, men det är ju ingen varräknare, det är bara en gigantisk klocka. Ja, det var bra. Ja, det var lurigt. Ja, men den är faktiskt så, den är helt okej. Okay. Det är mycket fräschare än vad jag trodde den skulle vara. Och dragare på den också. Och racingränder, det är väldigt viktigt. Här är någon som pinkar på, jag vet inte vad det är det, jag tror det är någon sån här elgrej så här, när man laddar bilar. Jaha, här kommer hon som har... Va? Vad är kalven? Kalven är bak i Saaben. Ja, här kommer de, är alldeles nyfikna. Men den här Buicken är också till salu, om det är någon som är intresserad, så ni kan ju höra av er. Det var väldigt bra pris tyckte jag faktiskt, det måste jag säga. Ja, nej, den här kan vi göra mycket sköj med. Så är det någon som har riktigt feta fälgar till den här så hooka upp oss, det är 400. Och jag vet inte exakt vad de har för navstorlek, om det är samma som Golf och Polo, Volkswagen Vag. Det vet jag inte, men det återstår att se. Och Anton är väldans glad. Det kan vi lugnt säga. Så vi avslutar nu. Hej hej. Ja. Hur känns det nu då? Blir lite nergasad här av Little Bitch här. Mm. Det är en att visar ju potential. Ja, verkligen. Jag gillar gänget här.
Sen värmlänningarna är på väg hemifrån Lucia cruisingen också. Nice. Åh. Fan. Missar du dem? Det här är så vackert. Det ser schysst, det ryker i bägge. Det ryker i bägge. Öppna dörren. Wow. Dörrsidan är ingen lek. Den är rå så att säga. Nu åker de här. Det är så skönt. Kolla här, det här är så vackert. Ja, det finns bilar och så finns det bilar, va. Ja, jävlar. Men på något sätt så passade vi faktiskt in i det här gänget.